Hallå och välkomna tillbaka. Ja, då är det dags för montering igen av den här motorn. Och vi kallar väl det del 2 då. Jag har ju tappat räkningen hur många delar det är, montering och demontering och allt vad det är. För det går ju lite tid emellanåt när man håller på. Men del 2 tror jag det här ska vara i alla fall av monteringen. Och förra gången så monterade vi ju dit den här sidan en del av, och det är fortfarande massa kvar att göra. Så att jag kommer att ta med er på en del av monteringen, inte allt, för det tar alldeles för lång tid att göra. Så att ni får väl bara hänga med på det här då, så kör vi igång. Och här framför mig har jag tagit fram min fina nytillverkade
motorel här, eller vad man ska säga. Och jag tänker att jag ska sätta dit den på plats på motorn var jag tror att det ska sitta. Det är ju inte så där jättemycket kontakter, så det bör man ju lösa, men och framförallt se också hur den ska sitta. Jag kommer nog sätta dit den lite provisoriskt nu så att ja, så att jag ser lite hur jag ska dra kablar och så där. Jag vet bara att, eller jag tror i alla fall att det ska gå här mellan motorfästena och lite sånt här, så att om jag kan dra det tidigare eller om jag behöver dra det tidigare eller om man kan dra det emellan, får se.